Corsairs Obsidian-serie av datorchassi har varit mycket populär under de senaste åren. Och är det någonting som många med oss har efterfrågat så är det en mini-ETX-modell. Och nu, januari 2014, då kommer den ut. Corsair Obsidian 250D. Vi har faktiskt, jag kan avslöja det här, vi har faktiskt ett sånt här chassi hemma i vårt testlab. Så att det kommer recension på det här ganska snart, den 21 januari om jag inte minns fel. Men i vilket fall, här har vi den och vi kan bjuda på en liten förhandstitt. Mini ETX, och vi ska kanske inte säga att det är betoning på mini. Det är ett hyfsat stort Mini ETX-chassi. Definitivt inte det, ett av de större, men det är inte heller ett av de mindre. Corsair hävdar att det här är den optimala storleken för ett Mini ETX-chassi om du vill kunna få in riktiga prestandakomponenter. Och när vi då pratar prestandakomponenter, då är det ju förutom ett Mini ETX-moderkort så har vi ett fullstort grafikkort som vi ser här bakom det här fläktgallret. Vi har en 240 mm radiator och utrymme för en hel del hårddiskar och fläktar för rejäl kylning. Och ja, det här är en kubliknande design, Obsidian-inspirerad utan tvekan, svart matt, en blandning mellan plåt här vid sidorna, en aluminiumpanel fram till och lite plastkanter här fram till också. Och här bak så ser vi ju då hur Mini ETX-moderkortet sitter i mitten av systemet. Det finns även då givetvis plats för nätdel och hårddiskar som du faktiskt kan nå här bakifrån. Så att det blir lätt att göra installation. Du behöver inte öppna chassit för att plocka ut en hårddisk. Och det finns även plats här för två stycken 80 mm fläktar. Någonting som varken Corsair eller vi kanske rekommenderar, utan hellre så kör man den medföljande 140 mm fläkten fram till och en 120 mm fläkt på sidan. Och vi tänkte att det här är ett ganska intressant chassi, så vi tänkte ta en liten snabb titt innanför panelerna också. Så här ser alltså Obsidian 250D ut när vi klär av den alla dess paneler. Om vi börjar fram till så har vi plockat av den här aluminiumpanelen som då visar att vi här har ett ganska rejält fläktgaller. Vi ska se om vi kan plocka bort det här. Detta är då enkelt att ta bort så man kan rengöra. Som ni ser här, en 140 mm fläkt. Finns även plats för 200 mm fläkt. Men Corsair har i sina egna tester insett att 140 mm är det optimala sett till det lufttryck som skjuts in i chassit här och då mer effektivt träffar moderkortet och grafikkortskomponenterna då som sitter i mitten av chassit. Så att det går att använda 200 mm fläkt om man vill, men 140 är effektivare sett till prestanda och ljudnivå. Tittar vi på sidan här så har vi plockat bort panelerna. Och det vi kan nämna är att de här panelerna då har ett eget fläktfilter här, sitter fast med magneter som man lätt kan ta av för rengöring, och det hävdar man är en viktig punkt just i ett Mini ETX-chassi som ganska lätt blir dammigt och fullt med smuts. Innanför sidan så ser vi här 120 mm fläkten. Vi har plats för ytterligare en, eller då som sagt var en 240 mm radiator för de som vill ha vattenkylning. Vi har också här nere hårddiskburarna och där finns plats både för 2,5 och 3,5 mm tumsplatser. Du kan dra kablarna här och sen så kan du enkelt använda de här vaggorna när chassit är påklätt, alltså när du har chassisidorna på, så kan du då ta ur och i dina hårddiskar på ett smidigt sätt, vilket ju är en fördel när man har ett Mini ETX-chassi, man kanske inte vill in och rota i för mycket. Nätdel som du har här då, fullstor ATX size, och exakt hur stora de får vara har jag faktiskt inte siffror på här i huvudet, men du kan ju knappast slänga in deras AX1500 i nätdel, men hyfsat stora nätdelar ska få plats här i alla fall. Och i övrigt så ganska gott om utrymme här för grafikkort och givetvis då det lilla Mini ETX-moderkortet. Så att så här ser chassit ut, och vi kommer att titta närmare på det här nu i testlabbet de närmsta veckorna. Den 21 januari får vi lov att publicera vårt test av den här lådan. Så att lita på att det blir mer täckning av Obsidian 250D framöver.